två, tre, vad ska nu ske? Sjunga sång! Åh, ställ upp er allihop! Det är vår gamle general! Ja! Jag älskar att vara soldat! Ett, två, tre! Åh, vår gamle general, han hade 1000 man. Och de marscherade upp för ett berg och sen gick de ner igen. Ja, så här gick de när de gick upp, så här gick de när de gick ner. Och när de var bara halvvägs upp var de också halvvägs ner. Ja, åh det där var kul, vi tar den en gång till va? Ja! Vår gamle general, han hade 1000 man. Och de marscherade upp för ett berg och sen gick de ner igen. Så här gick de när de gick upp, så här gick de när de gick ner. Och när de var bara halvvägs upp var de också halvvägs ner. Ja! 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 Okej, den här gången får jag vara vår gamle general. Nej, du kan inte bli vår gamle general. Varför då? Du är för liten. Men hur gammal var vår gamle general då? Jag vet inte, men han var äldre än du så jag passar bättre. Nej, han var äldre än dig också, Milo. Han var väldigt, väldigt gammal. Ja. Va? Äldre än Max? Ja, det var han nog. Max, hur gammal var vår gamle general? Oj, jag vet inte. För han levde väldigt långt tillbaka i historien. Historien? Var ligger det? Det vet du väl, Jake. Historien är ingen plats. Historia är saker som hände för länge sedan. Ja. Förr i tiden, innan vi föddes. Jaha, men Max då? Fanns det historia innan han föddes? Nej. Såklart det fanns. Historien har funnits i miljontals år. Åh, hjälp! Är det äldre än du? Jag har en idé. Vi låtsas vara tillbaka i historien. På den gamla tiden. Vad kul! Max kan vara vår gamla general. Och vi kan vara hans 1000 män. Okej. Okay. Ja. Vänta, vänta, vänta. Vi är bara 4. Vi får sprida ut oss så vi ser ut som fler. Ja. Kom nu, Max. Ja, ja. Du leder oss. Okay. Kom nu, mannar. Ställ upp er på led och stå i vakt. Vi ska ut och marschera. Vart är vi på väg, general? Ta upp och ner för berget förstås. Kom med! Och vår gamle general, han hade 1000 man. Och de marscherade upp för ett berg och sen gick de ner igen. Så här gick de när de gick upp, så här gick de när de gick ner. Och när de var bara halvvägs upp var de också halvvägs ner. Och tjurak! Hopp! Hopp! Jag tror jag gick! Jag tror Jake var upp när han skulle vara ner och ner när han skulle vara upp, Max. Nej, det var jag inte. Och det är inte så lätt för vi har ju inget berg här inne. Självklart inte. Man har inte berg inomhus. Nej. Berg finns bara utomhus. Ja, men man kan ha ett hus på ett berg. Är berg gamla? Åh, det är de allt. De är gamla som... Ja, de är stengamla. Och ingen vet hur gammalt det är. Hur är det med hus då? Är de gamla? Ja, en del. Vissa är hundratals år gamla. Oj! Är det här huset flera hundra år? Nej, det här huset är ganska nytt. Men det finns gamla hus här i närheten. Och jag undrar hur det är att bo i ett gammalt hus. Jag vet. Vi kan gå till ett gammalt hus på ett gammalt berg. Och sen kan jag bli vår gamla general. Jag vill inte gå till något gammalt hus. Inte jag heller. Ja, men jag och Jake vill. Ja. Går du med oss, Max? Snälla. Ja, visst. Men vad ska Bella och Milo göra? Jag tänker hjälpa Judy. Jag stannar nog kvar här också. Bella! Kom då, Max. Det är du och jag och Jake och dig. Ja. Och låtsas att det är förr i tiden. Ja, visst. Ja, det gör vi. Hej då, hej då, hej då, hej. Följ med ut och lek! Hej, hej, snart är vi på väg. Så följ med oss ut, vi är tweenies. Hej, hej, solen skiner idag. Kom nu ut och lek med oss tweenies. Åka karusell, om du är snäll. Gräva sand, är kul ibland. Se på gula blad, drakar i träd. Vi kan hoppa högt och krypa på knä. Kom nu ut och lek med oss, tweenies. Ja, kom nu
gamle general. Det är jag, han hade 1000 man. Och de marscherade upp för ett berg och sen gick de ner igen. Ja, men vad är det med er för något? Fortsätt. Ja, men vi försöker, Jake. Jag är inte Jake, jag är vår gamle general. Upp för berget. Hur långt är det till det gamla huset, Max? Ja, det ligger på andra sidan berget, men vi kommer ju aldrig dit. Det är för att när vi har kommit till toppen så marscherar Jake ner med oss igen. Ja, du Jake, jag tror det räcker med den här leken nu. Kom nu så tittar vi på det gamla huset. Okej då. Men jag är ändå för gamle general. Där har ni det. Visst är det fint? Ja, visst. Det är jättegulligt. Är det väldigt gammalt? Ja, väldigt, väldigt gammalt. Jag undrar vem som bor där. Väldigt, väldigt gamla människor förstås. Man måste inte vara gammal för att bo där. Det kan vem som helst göra. Men kanske vår gamle general har bott där. Ja. Han bodde nog i ett mycket finare hus. Ja. Men kanske Rödluvan bodde där. Ja. Med sin mormor. Kanske det. Vem vet. I alla fall bor där ingen nu. Det står där bara för att folk ska titta på det. Så kom nu. Ja. Kom. Kul. Vilken fin ytterdörr. Den är av trä. Ja, men titta, den har ju ingen brevlåda. Nej, de hade inte brevlådor på den tiden. Va? Inga brevlådor? Men var stoppar brevbäraren in breven då? Ja. De hade inte brevbäraren när det här huset byggdes. Jag tror att om någon hade ett meddelande kom han och sa det själv. Men tänk när de hade födelsedag. Hur fick de grattiskort då? Ja. Då tror jag att alla vänner kom hit och hade grattiskort med sig. Ja. Men det är ju bra. Då kan man ju ha ett kalas. Ja. Kan vi gå in i huset och se hur det ser ut? Ja visst, såklart vi kan. Kom här. Ja, kom då, Jake. Ja. Oj, det är alldeles mörkt och rökigt. Kan vi ta och tända lampan? Det finns inga lampor. Va? Inga lampor? Nej, de hade inga lampor när det här huset byggdes. Men hur kunde de se när det blev kväll då? Ja, då tände de lyktor och levande ljus. De hade inte elektriskt ljus, för det var inte uppfunnet än. Men hur såg de på tv då? Men det vet du väl, Jake. De hade inte tv när det var förr i tiden. Titta! De har elden på golvet. Det är nog därför det är så rökigt här. Just det, Fish. Så gjorde folk innan det fanns öppna spisar. De tände helt enkelt elden på golvet mitt i ett stort rum. Oj. Titta vad högt upp taket är. Vad är det för tjocka träbitar? Det är bjälkar. Hela huset är byggt av sammanfogade träbjälkar. De syns här i väggarna. Men bodde allihop i det här stora rummet då? Ja, oftast. Titta, här satt de åt sin mat. Just det, ett bord som står i hörnet av ett mörkt, mörkt rum. I ett mörkt, mörkt hus finns ett mörkt, mörkt rum. Det mörka, mörka rummet har ett mörkt, mörkt litet hörn. I det mörka, mörka hörnet finns ett mörkt, mörkt bord. På det mörka, mörka bordet en mörk, mörk låda. I den mörka, mörka lådan finns... Nej! Lite ljus. Ljus! Tack, Max! Jag tänkte vi ville ha något att dricka efter allt marscherande upp och ner. Ja, men förr i tiden sov de här inne också. Nej. De hade sovrum precis som vi. Får vi se på sovrummet? Självklart, jag tror att det är åt det här hållet. Titta vilken rolig säng som bebisen sov i. Den skulle passa dig, Jay. Nej, jag är ingen bebis. Jag sover i en stor säng. Det finns en stor säng en trappa upp. Vill ni gå upp och titta? Oj, den här branta trappan verkar svår att gå upp för. Ja, hörni. Akta så ni inte blir uttröttad och somnar halvvägs upp. Nej då. Jag är vår gamle general, vet du väl? Det glömde jag. Och de marscherade upp för en trapp och sen gick de ner igen. Ja, jag väntar här nere. Gå försiktigt.
Ja då. Kära nån, jag har marscherat tillräckligt för idag. Kolla vilken säng! Den har 4 stolpar. 1, 2, 3 4 stolpar och ett tak. Oj, och gardiner. Ja. Det här skulle bli en bra lekstuga. Men titta, Jake. Halm. Halm? Men det brukar man väl inte ha i sängen? Jag tror inte att det är halm i min säng hemma. Inte i min heller. Och min säng är inte lika mjuk och knölig som den här. Fis, kom och titta här. Vad är det, Jake? Det är ett litet skåp med en rolig stol. En rolig stol? Ja, det är ett stort hål i den och jag kan se marken nedanför. Jake, jag tror jag vet vad det är. Vadå? Din toalett. En toalett? Menar du att... Just det. Oj, folk förr i tiden måste ha blivit väldigt kalla om rumpan. Kom ner nu, hörni. Finns mycket mer att se här. Vi kommer, Max. Jake har satt sig på toaletten. Ja. Jag blev kall om rumpan. Jag undrade just vad det var ni skrattade åt. Ja, och vi såg sängen med 4 stolpar. Och det var halm i den. Ja. Ja, ibland kunde det vara en liten loppa i halmen. Ja, och därför säger vi, nu ska du sängen hoppa. Akta dig för liten loppa. Ja, det brukar mamma säga. Ja, det ser du. Det där var ett roligt hus. Nej, det är inget riktigt hus. Det kallas lada. Det var där folket förvarade sånt de odlat. Och mat till djuren. Ja. Hade de djur också? Ja, visst. Vilka djur hade de då, Max? Ja, de hade höns, grisar. Ja, som den ni ser där borta. Hej, grisen. Hej. Och så hade de får och kor. Ja, det går några får på ängen där borta. Ja, och titta. Där är några kor. Nu. Så de hade får och kor förr i tiden alltså? Det har människan haft länge. Hade man dem som sällskapsdjur? Nej, inte riktigt. Nej, ett kor och får är nyttiga djur. De använde ullen från fåren till sånt som kläder, gardiner och täcken som ni såg i sängen. Ja. Av kornas mjölk gjorde de smör och ost. Var det sånt de brukar äta förr i tiden? Just det, men de hade mycket annat också förstås. Vad då för något då? Hade de fiskpinnar? Vadå? Nej, fiskpinnar tror jag inte. Men fisk hade de helt säkert. Vad är det där taket gjort av? Det ser konstigt ut. Det är ett halmtak. Det är alltså gjort av halm. Oj, var fick de den ifrån då? Ja, de odlade fält med vete. Och när de skördat vetet torkade stråna. Och det kallas halm. Jaha! Takläggaren lägger ut halmen på taket och sprider ut den så att det är lika tjockt överallt. Sen tar han ett slags böjda träpinnar som håller halmen på plats. De liknar hårnålar lite grann. Ett tak som är gjort av halm. Men hade de leksaker förr i tiden, Max? Ja, visst hade de det. Ja. Var leksakerna också gjorda av halm? Nej, det tror jag inte. De hade nog träleksaker. Ja, som ett leksakståg av trä. Ja. Ungefär, fast det kunde förstås inte ha varit ett tåg. Varför inte? För tågen var inte uppfunna än. Men de hade säkert jättekul. Nu vet jag vad de hade. De hade käpphästar. Vad är en käpphäst för något? Följ med mig här så ska jag visa er. Ja, gärna. Hurra! Ja.
olika fina käpphästar. Ja. Man kan låtsas att det är riktiga hästar, så jag kan rida precis som vår gamle general. Är han tillbaks igen? Ja. Jag hoppas vi inte ska marschera upp för fler berg. Nej, nej, klart vi inte ska. Nu ska vi rida i kapp. Kom igen, fis, nu tävlar vi. Jag älskar det här. Ja, hoppla bollen. Hoppla, hoppla bollen min. Klippet i kropp säger hoven din. Och manen slänger och svansen slår. Hoppla färden hemåt går. Ja! Ja! Duktigt! Klippet i kropp. Åh, jag rider jättefort. Jag med. Åh, hoppla! Hoppla, hoppla bollen min. Klippet i kropp säger hoven din. Och manen slänger och svansen slår. Hoppla färden hemåt går. Ja, ja, duktig Fonke. Ja, jag vann, jag vann. Jag gillar gamla hus och leksaker och sånt. Vad hade de mer förr i tiden? Åh, en massa, massa saker. Jaha. Men vi ska nog gå tillbaka nu. Åh, nej. Jo, för de andra undrar nog snart var vi är. Nej, men vi kan väl stanna och se på fler saker. Ja. Nej, det är dags att gå hem nu. Åh. Men vi kanske kommer tillbaka en annan dag. Då kan väl Milo och Bella följa med. Åh, ja, och tänk när vi får berätta om allt som vi sett. Ja. Vi såg en lada och ett tak som var gjort av halm. Ja, och i det gamla huset hade de en eld på golvet. Ja, och sen lekte vi med gamla leksaker. Ja, Jake. Och käpphästerna. Ja, ja. Och de var jättekul. Kom igen, fis. Först hem vinner. Ja. Ja, vår gamle general. Han hade 1000 man. Och vänta på mig, Jake. Hoppla, Polle. Jag vet inte var ni får all energi ifrån. Vår gamle general. Han hade... kära någon. Vänta på den gamle trötte generalen. Kära någon. We'll be right back.